Välkomna! Och välkomna säger jag till er som följer livesändningen eller för er som tittar i efterhand. Välkomna till Futurions seminarium när chefen blir en app. Jag blev väldigt glad och uppiggad över de här inbjudningarna från Futurion som hade temat förra gången var det när var framtiden som bäst, om kraften i framtidsspaningar. Och så idag då om hur tekniken kan bli ett stöd i ledarskapet. Och vi ska undersöka idag vad som händer när strategiskt beslutsfattande ersätts av någon form av tekniklösning eller teknikstöd. Och jag är Beata Wickbom och jag kommer vara moderatorn. Och jag vill att ni ska få mer nya tankar om ledarskap och om organisation. Men kanske ännu mer. Och det har vi också pratat om när vi satt och förberedde det här med de som ska medverka. Så tänker jag att ni ska få mer, ännu mer frågor och ännu mer problematisering av området. De medverkande som ni snart ska få träffa har blivit uppmanad hellre frågor än korrekta svar. Sen så kanske jag tittar åt Futurion-hållet och säger ja, men här låter det som att vi behöver ytterligare ett till samtal, för det är ju Futurions roll att diskutera och sätta fokus på det som vi behöver med, det bränsle vi behöver med oss in i det nya arbetslivet. Jag börjar med att lämna över till Per Lagerström från Futurion som ska göra en inledning. Vi ger honom en varm applåd. Välkommen Per. Tack så mycket Beata. Och kul att se så många som har kämpat sig hit genom snöglop och annat elände. Jättekul att föra seminariet. Vi från tankesmedjan Futurion, alltså TCOs och TCO-förbundens tankesmedja, vi arbetar med framtidens arbetsliv. Och vi har identifierat, precis som många andra, att digitaliseringen, automatiseringen, robotiseringen är krafter som kraftigt förändrar arbetslivet. På olika sätt. Det samspelar också med en utveckling av en allt mer aktiv och växande gig-ekonomi. Och det här är liksom krafter och trender som vi vill förstå mer av, prata mer om och väcka fler frågor kring. Vi utanför lokalen här så låg den första rapporten vi släppte i höstas. Som jag ser en del har tagit för sig, den finns också laddad ner från vår hemsida, som är en slags överflygning över just de här olika trenderna och krafterna som påverkar framtidens arbetsliv, där digitaliseringen är en av de kanske allra starkaste. Vi valde tidigt att samarbeta med Institute for the Future i Palo Alto i Kalifornien. Av lite olika skäl. De är bra på de här med framtidsfrågorna. Så har de en arbetsmetodik kring för att förstå framtidsarbetsliv som jag tycker är intressant. De jobbar med liksom ganska praktisk forskning och umgås hela tiden med organisationer, företag och individer och experter som på ett eller annat sätt befinner sig på och använder sig av de nya digitala plattformarna. Det de gör sen är kanske det som blir ännu mer intressant, nämligen att de använder de här teknikerna för att se hur man kan liksom omformulera och omstrukturera affärsmodeller och system för att bättre matcha det arbetsliv vi har idag för att verkligen dra nytta av på ett positivt sätt det som de kallar för a world of algorithmic platforms som ju kommer nu jättestarkt. En annan viktig poäng som vi tar med oss därifrån är också den tredje punkten, att de ofta jobbar fram prototyper. Det vill säga, det stannar inte vid postitlappar och bra idéer och lite pilar och rutor som det ibland kan göra. Utan de försöker testa det här genom att ta fram exempel och beta-modeller av saker och ting. Och sen få spridning på det. Och en sån här prototyp då, det är den som ni har sett i inbjudan och som vi flaggar lite för, ICO som de tog fram för ett par år sedan. För att se hur kan man använda, få ett exempel på hur man kan använda ett digitaliserat stöd. Och det den lite förenklat då gjorde är att den delar upp komplexa arbetsuppgifter i väldigt små delar.
Och sen i nästa steg matchar de här små uppgifterna och fördelar dem på plattformar där det redan finns människor registrerade som är experter och bra på olika saker. Och den där steget att först klara av att dela upp det, sen matcha det, gör ju att effektiviteten kan öka något enormt. Ett första test som man körde med den här var att ta fram en vetenskaplig rapport, en forskningsrapport med datakörning, grafer, analys och text och textbearbetning och kvalitetssäkring och så vidare. Och det som den här appen då, ICOn, gjorde, det var att den under ledning först av människor tog ansvar för att anlita, leda och koordinera arbetet självt. Totalt sett när projektet var klart så var det 23 personer från hela världen, olika delar av världen, som hade varit inblandade i framtagandet. Och slutresultatet var då att det tog 3 dagar istället för ett par veckor som det annars hade tagit. Per, kan du gå tillbaka till föregående bild bara så alla förstår att den har då på mitten här matchar mikrouppgifter mot kompetens på onlineplattformar. Mm. Alltså det är ju en del av gigekonomin, bara att det var inte medarbetare utan Nej. Man hittade de här resurserna. På andra redan befintliga plattformar matchade man det som man ville ha hjälp med. Precis som många andra företagare då. Mm. Skillnaden här var då att det var gjort av en dator. Mm. Och Upwork är ju en sån där över 1 miljon personer är registrerade idag som Precis. Används av många företag idag som externa medarbetare, Absolut. Externa experter. Mm. Och det är väl ett exempel, ett mini-mikroexempel. Och just ett exempel på att när man gifter ihop digitaliseringen så underlättar det och förstärker trenden med ökad gig-ekonomi. Egentligen det som då ramlar ut av det här som vi tycker på Futurion är den kanske viktigaste lärdomen, lite avstampet för dagens samtal. Det är ju, kan sammanfattas väl av Harvard Business Review när ICO kom fram för ett par år sedan. Att algoritmerna kommer inte ersätta chefer, men de kommer förändra allt som chefer gör. Och det tycker vi är en väldigt bra avstamp för vidare diskussioner. Sprider ni den länken till den här artikeln sen? Det gör vi jättegärna. Mm. Det gör vi jättegärna. Och Devin Fidler, som är en av dem som är motorerna bakom det här, var med och tog fram ICO. Han säger, Per, don't call it ICO anymore. We're talking about robo-managers. Så liksom, det är det mer konceptet som man är ute efter. Och när jag intervjuade honom här för någon vecka sedan så sa han ett par saker som jag tycker vi gärna vill skicka med in i diskussionen. Både till er i publiken, till er på webben och inte minst i panelen. Han resonerar ungefär så här. Företag och organisationer, de ser ut som stammar. They're like tribes. Vi har en hövding i toppen. Chefen är chef jämt, hela livet. Och sen har vi massa nivåer under. Det som digitaliseringen ger oss nu, menar Fidler, och det är där vi från Futuren också instämmer, det är att det ger oss möjligheter att på allvar fundera över, går det här att strukturera på något helt annat sätt egentligen? Har vi varit tvungna att ha den här typen av organisation av praktiska skäl, och är vi nu inne i ett liksom paradigm? Sen ställer sig han frågan, varför inte jobba på ett företag på förmiddagen och på ett annat efter lunch? Om det går att dela upp så mycket. Det är kanske så att min egentliga verkliga kompetens behövs på väldigt många ställen, kanske inte bara på ett. Och det är kanske så att det jag är bra på ett ställe matchar det väldigt bra där. Men det är mycket annat som jag inte är så bra på, som bara skapar gnissel i maskineriet. Och sen spetsar han till lite. Jag kanske ska vara chef på förmiddagen. CEO in the morning and middle manager in the afternoon. Jag kanske är en sån som funkar bättre på förmiddagen, så blir jag trött till lunch. Eller något. Det här är frågor, det här tycker jag är perspektiv som vi gärna vill ha mer diskussion om. Det som egentligen då kommer som en förlängning av det här är det som IFTF pratar om som self-driving organizations. Vi pratar mycket om self-driving cars, för det finns det bilder på och man kan se det och det är roligt och det går att dela. Det här är ju en mycket större förändring. Det vi kallar självstyrande organisationer, ja, på svenska. Ja. Och Robocorp, det mesta blir roligare på engelska. Men undertexten som ni inte ser lyder, get ready for companies that run themselves. Och sen
också, vilket också naturligtvis ur TCO och TCO-förbunden och tjänstemannaperspektivet en jätteviktig andra fråga. Kommer den fristående ekonomin göra oss alla friare eller kommer det bara göra de rika rikare? Lite dramatiskt amerikanskt revolutionärt uttryckt i dessa valtider, men det är ändå så att det är en väldigt viktig fråga för Futurion och för TCO och TCO-förbunden i hur vi hanterar det här så att fler och alla egentligen blir vinnare på det här, för det är inte givet, och det är också en väldigt, väldigt viktig utgångspunkt för den här diskussionen. Du har ju pratat väldigt mycket med Devin Fidler, och kan du säga en insikt som du har fått som du inte hade innan, så säga en aha-upplevelse som har gett dig nya perspektiv? Ja, dels den här som jag redan nämnde. Tänk att få vara chef ibland, men inte alltid. Eller tänk att ha en chef som är bra på något, och så har man en annan chef som är bra på det andra, och sen tredje chef som är bra på det där som de andra två är dåliga på. Vem räcker inte upp handen på en sån organisation? Det andra som jag också märker i hela hans retorik är ju att i den amerikanska sammanhanget, och jag tror att det i och för sig är ganska likt med, det är ju att där är det ganska provocerande att överhuvudtaget prata om chefskap och att det går att automatisera. Där är det liksom alla on the assembly line, de går att byta ut. Men nu är det liksom when someone's knocking on the CEO's door, det blir ett väldigt, det är en drivkraft hos dem att också utmana nästa nivå. Och jag tycker de gör det på ett bra sätt, därför att återigen, det handlar inte om att ta bort chefer, utan det handlar om att förändra och att ifrågasätta och tänka om hur man kan organisera. Och gör vi det på ett bra sätt, då tror vi på Futurion att det finns mängder av möjligheter kring digitaliseringen. Mm. Nu är ju Per lite stand-in för Devin som inte... Ja. Nej, och vi sa, ska vi skylla på snön? Vi tror vi ska skylla på Trump. Ja, vi hade tekniska problem med det. Men, så därför så får ni gärna ställa, vi ska använda mikrofonen så ni i sändning också hör, någon direkt fråga kring det här är ju verkligen ett prototyping-experiment. Man vill se vad som händer när man jobbar på det här sättet. Så man bygger ihop den här appen och sen kör en live-uppgift på det. Några direkta frågor kring det här? Ja, så får ni upprepa gärna vem ni är också. Det är kul att höra. Hej, Valdemar Ringdahl. Jag har en fråga. Jag kanske har missat det eftersom jag kom lite senare. Är den här appen baserad på blockkedjan? Därför att Nej, inte den här. Jag har sett liknande idéer just om hur verifierar man en organisation. Ja, då kan man använda blockkedjan kanske för det och se vad man ska göra. Och det har till och med talat om autonoma företag, autonoma organisationer i det sammanhanget. Mm. Snarast att man startar dem inte, de uppstår av sig själv. Mm. Vi hade ju på Futurion ett seminarium i september på temat blockchain, så då kan väl du kommentera det. Det kan jag gärna göra. Då lyfter ju frågan, hur får man med World of Warcraft på sitt CV? För det tror vi är viktigt att man kan i framtiden. Och att vi framförallt... Hur menar du kompetensen att spela World of Warcraft till exempel? Nej, vi måste bättre förstå var vi egentligen lär oss saker som behövs. Och då hade vi ett seminarium där vi just ställde frågan, hur kan blockchain-tekniken hjälpa oss att bli bättre på verklig kompetensmatchning? Bortom CV:n, bortom urvalen på fel grejer och sådär. Mm. Och det blev en bra diskussion som absolut inte slutade där, utan som vi gärna fortsätter. Någon mer direkt fråga om Fidler-studion? Nilla Petersson, Sveriges kommunikatörer. Jag bara tänker, finns det några som ligger i framkant när det gäller det här tänket och vilken typ av organisation företag är det i så fall? Några olika specifika företag tänker du på? Eller typ branscher eller... Som man kan titta på och lära av och inspireras av. Alltså jag tänker att de här, och det är något som vi på Futurion håller på att försöka förstå mer av, de plattformar av typen Upwork som fördelar och delar tjänster och just matchar dem med behoven. Jag kan inte komma på några bra namn och droppa nu, men jag tror att den sektorn är för oss jätteintressant att titta på. Jag kan säga att i försäkringsbranschen nu så tittar man ju väldigt mycket på vad virtuella
assistenter kan hjälpa till med, av typen Amelia från IPsoft, som kan där skadereglering och skadehantering, det som egentligen har varit kärnan i verksamheten, blir så komplext att kanske en robot eller virtuell kollega kan göra delar av det bättre. Så där, så alla i de, där det är stora mängder data som ska processas, så ligger de branscherna långt fram. Skickar du mikrofonen illa bakåt? Hej, Mattias Skadebrönsson. Vad kommer de fram till att den svaga länken är? Jag vill säga, vad är det för arbetsuppgifter man kan ta sig an som robot och så vidare? Ja, när jag frågar vilka jobbar ni mest med, om man vänder på frågan, så är det ju naturligtvis företag som sysslar, eller arbetsuppgifter som innehåller väldigt mycket rutinmässiga saker. Och då tänker man, tråkiga jobb. Men vi hade en sån diskussion här innan, att det är väldigt många företag, tror jag, i alla branscher som nu sitter i en slags tsunami av data som tar en förskräcklig tid av vår arbetstid att bara hantera och sortera. Och Devin beskriver ungefär som att alla olika branscher och liksom projekt som innehåller mängder av dataanalys som går att... Det är liksom det som... Och sen när jag ställer frågan, innebär det här slutet för den mänskliga chefen? Så är naturligtvis svaret nej. Utan det finns naturligtvis mänskliga dimensioner som vi kanske framförallt inte vill ersätta. Även om de skulle gå. Men det ska bli intressant att höra vad panelen har. Vi sparar den. Någon annan direkt fråga? Skarvar du Danilla? Jo, jag funderar på hur ni och Fiddler, heter han, funderar kring vad som händer med företagen och den andra motparten, de fackliga. Om det inte blir någon som förhandlar med någon, och så sitter folk i företag och får jobb av en chef. Istället så ligger man ute på nätet och kopplas ihop automatiskt. Ska vi spara den, Per, till paneldiskussionen? För det är en av de frågorna som vi kommer att adressera. Får jag fylla på bara då? Ja. Så... När jag hörde det säga där, då tänkte jag på en gammal studie vi gjorde av internet- och multimediaföretagen för länge sedan, när de växte fram. Jag tror jag träffade på dig i de sammanhangen. Du var rätt aktiv. Han pekar på mig, Beatrice. Ja, just det. Vi jämförde New York och Stockholm. Och i New York så var det ungefär så som ni beskriver nu, fast inte med den här automatiserade kopplingen. Men det var individer som svävade omkring och uppdragsgivare som ville ha tag i någon. I Sverige så var det fortfarande företag som tog uppdragen och hade anställda som gjorde jobben. Och där klarade man flexibiliteten genom att företagen samarbetade på olika sätt. I New York klarade man det på individnivån. Marknad istället för organisering. Alltså. Jag tycker det är en jätteviktig fråga, och vi ska ta den i diskussionen. Jag vill bara passa på att göra reklam för Unionens rapport som släpptes veckan för höstlovet här. De av er som inte googlar på Unionen och plattformsekonomin. För de släppte en väldigt intressant rapport som också ställer egentligen mer frågor än svar. Vi är precis i begynnelsen i det här nu, och det är jätteviktigt att vi fångar upp de där frågorna som Åke Sandberg lyfter. Får jag bara be dig, Åke, identifiera dig? När man tittar efteråt är det bra att veta vem har ställt frågan. Säg vem du är. Var Åke Sandberg, Stockholms universitet. Tack. Då tänker jag så här, vi ska bara kort möblera om. Tack Per, du är ju med oss i rummet och du fortsätter att agera Devin här. Så ska vi bara möblera om. Under tiden, så medan vi möblerar om, ta en minut med den som sitter bredvid och berätta kort om de funderingar ni har när ni såg rubriken i dagens inbjudan. Och så att säga, utifrån era egna perspektiv, vilka frågor engagerar er kring den? Ska vi bara snabbt göra setupen klar.
här. Jag återkommer strax till er. Ni som tittar på det här i efterhand, där surrades det ordentligt. Tack snälla. I publiken, och nu så vänder jag mig till våran grupp av inbjudna experter. Och vi kommer förhinna så mycket som möjligt, så skippar vi den här traditionella presentationsrundan, utan vi går liksom direkt på ni kan ju googla på personen ni har dem i inbjudan, ni har deras namn här, och utifrån era olika erfarenheter vill jag också gärna höra vad ni får ni för bilder eller associationer till dagens rubrik. Jag börjar med dig, Monica Lindstedt. Får du positiva eller negativa associationer? Jag tänker på George Orwell 1984. Faktiskt. När storebror ser dig och storebror är en algoritm. Och en algoritm är ju dum. Liksom. En algoritm, den sorterar bort napalmflickan, bilden på napalmflickan på Facebook. Jag försökte själv köpa lite saker på Amazon för ett par veckor sedan. Och då skulle jag betala med mitt kort, och då måste jag öppna kortet i en timme. Och då går transaktionen igenom. Sen så får jag 3 dagar senare från Amazon att kortet inte är godkänt. Då tar jag kontakt med banken. Då tar jag kontakt med banken, och då så säger de: ja, vi har fått en fråga från Amazon, och de vill veta din hemadress om de ska släppa igenom det här. Men den får inte vi ge ut. Och då visar det så att Amazon drar först på kortet när de skickar iväg leveransen. Och det är ju liksom 3 dagar senare. Mm. Ta kontakt med Amazon, säger de till mig då. Och då försöker jag göra det. Och där har de då 51 svar, eller frågor som man kan få svar på, men inte just den här frågan. Mm. Då försöker jag hitta något telefonnummer. Finns inte. Amazon, hur bra de än är inte... kan inte liksom förutspå allt som kan hända, och det finns ingen människa att svara, och den banken i fråga vill ju inte frångå sina regler, och då fick jag lösa det genom att ta ett annat kort från en annan bank där jag är känd och där de kunde öppna kortet lite längre. Mm. Så pointen med det här är att det behövs människor för oförutsedda händelser. Mm. Det här digitaliserade algoritmtänket funkar, tror jag, när man ska sortera väldigt mycket data. Men algoritmen är inte kreativ. Den kan inte tänka framåt. Den har inte vittring. Klara, vad tänker du i praktiken? Vad betyder det att chefen skulle vara en app? Vad ser du framför dig då? Nu måste du ta mikrofonen. En mikrofon. Jag känner ju bara så här: ja, ge mig en app. Låt mig bli en robot. Jag har ju både coachat väldigt mycket chefer och varit chef själv ett tag. Och min upplevelse är ju att chefer är väldigt, väldigt stressade. Det blir bara mer och mer komplext. Det ska gå snabbare och snabbare. Det som man allra minst har tid med är ju det man egentligen behöver göra. Det som Monica också säger. Att vara närvarande, se, ta de svåra samtalen. Och hade jag haft en app eller en robot som jag kunde kloda mig själv och gå på flera möten samtidigt, så här, det var ju fantastiskt. Ann-Sofie Sjöberg från TCO, du är bland annat expert på arbetsmiljö och omställning. Du tog dig verkligen an det här ämnet. Du har läst och du har, som du sa själv, jag har byggt på min kunskap rejält. Vad är det för insikter som du har fått under de här veckorna som du har plöjt ämnet? Ja, framförallt så är det ju mycket funderingar på hur kommer det att bli. Och det är lite utifrån det som Per berättade här tidigare. Att kommer vi... Jag tror att det kommer bli mer så framöver. Att vi kommer vara både uppdragstagare, uppdragsgivare, chef ibland, medarbetare. Det kommer se annorlunda ut. Men en viktig grund är att... alla arbetsuppgifter, arbete, vi ska kunna organisera det, och det
Det är det som är det viktiga också, oavsett, så att vi kan ha schyssta villkor också framöver. Så att det blir väl kanske kollektivavtal för algoritmer framöver. Det kommer vi på TC att titta mer på, så håll utkik. Men det är ju också att det är en schysst grund för det hela. Mm. Och hur blir det då med chefen? Ja, man kanske är chef ibland och ibland inte. Jag tror också det här med att få stöd med många uppgifter, för man ska ju både leda och fördela arbete, och där tror jag det finns mycket. Men det medarbetare önskar också, det är ju mer närvaro, och där tror jag att det blir väldigt viktigt. Mer närvaro av en fysisk person? Ja, fysisk samtalet, liksom att verkligen se och kunna vara den här coachande chefen som faktiskt är det man efterfrågar med en chef. Kommer inte tillbaka till det. Och Gustav, du på vardag, till vardags har du dagar, men du är också ideellt engagerad och ordförande i scouterna. Vad tänkte du skulle kunna vara positivt med den här möjligheten att ha en app som chef? Jag tror inte det är bara en möjlighet, utan jag tror att vi kommer se mer och mer av detta. Vi ser ju varenda led i organisationen, så blir det mer digitalisering, automatisering, bättre och smartare verktyg. Och likadant givetvis i chefskapet. Vi kommer se förbättrade verktyg, vi kommer se mer automatisering, och det kommer leda till att stora delar av chefskapet går att lägga på automatiseringen. Men det friar ju också engagemang för chefen att fokusera på det jag tycker är viktigt, ledarskapet. För ledarskapet tror jag man inte kan automatisera. Ledarskap för mig, som kommer från en idéburen organisation, handlar om möten mellan människor, ha ett värdebaserat ledarskap där man kan då vara säker i sina egna värderingar och få med sig sina medarbetare i sin omgivning genom att vara en visionär, vara modig, vara omtänksam. Mm. Och det kan vi inte koda in i en dator. Kommer vi också tillbaka till. Ulf, välkommen också. Ulf Lindberg, VD på Enhancer. Du har jobbat med ledningar och ledare i många år. Vad var din första reaktion? Alltså, att leda, det innebär ju i bästa fall att den som är chef och även ledningsgruppen är framsynt. Och det är ju inte så att det finns för mycket ledningar som är framsynta, varken inom politiken eller i företagen. Och vi har haft en hel del att göra med IBM och titta på deras, vad de tycker de kan med Watson. Och även där då, när man tittar på olika former av förbättringar och automatiseringar och slutledning som man då kan få att ta hand om mycket praktiska och rutinmässiga uppgifter, så är det ju fortfarande, även de är ju beroende av organisationerna. Därför att om ni tänker er att ni är polischef eller om ni är patrullerande polis, så är det inte riktigt samma sorts information och beslutsstöd som man behöver om man är polis eller om man är rikspolischef. Så att det var de tankar jag tänkte på. Jag tänker så här att vi kan dela upp det då i tre olika delar. Dels, vad ställs det för krav på ledaren? Hur ska ledarskapet se ut i digitaliserade arbetslivet? Och sen så kan vi prata om vilken roll kan teknik spela för både ledarskap, för medarbetarskap och samarbete, och komma in på det här med robotar och ICO. Och sen hela den här plattformsekonomin, hur möjligheten till mer virtuellt arbetssätt kan påverka hur arbetslivet kommer vara organiserat. Vill du lägga till något, Monica? Nej. Nej. Nej, men en reflektion som jag får här, det är att många har nog en väldigt romantisk föreställning om det här med ledarskap och vad det egentligen är och vad som krävs. Jag tror inte ett dugg på chefer som är en chef på förmiddagen och något annat på eftermiddagen. Det kommer aldrig funka. Varför tror du inte på det? Nej, därför att det är första som människor funderar på, det är vem är som bestämmer här och varför. Och en insikt som jag tror man måste ha, det är att känsla slår alltid logik. Alltid. Kultur slår alltid strategi. Alltid. Och har man inte den erfarenheten eller kunskapen eller insikten, så kan man hålla på att digitalisera hur mycket man vill. Inget kommer hända. Så att jag tror att någonstans måste man förstå, vad är det för människor, eller att det är människor här. Och en chefs uppgift, det handlar om att få människor att vilja göra sitt bästa varje dag.
Men jag förstår inte riktigt varför det inte skulle kunna gå att ha en chef på eftermiddagen. Nej, det funkar inte. Jag har varit frilans i 12 år. Ja, men det är just därför du inte förstår att det inte funkar. Jobbar man i en stor organisation, alltså Volvo. Du menar i en traditionell organisation? Ta Volvo och löpande bandet. Det skulle inte funka med ditt sätt att jobba. Jag kan lägga till en sak också. Vi har jobbat ganska mycket med mjukvaruutvecklingsföretag. Och när man då ska jobba agilt, som ni alla känner till, då finns det en myt där man tror att man ska ha roterande ledarskap. Och då är det ju så här då att de som programmerar, de behöver vara på en viss nivå för att klara av och förutse vad som händer när man belastar mjukvaran med mycket trafik eller nya appar längre bort i tiden. Och då måste de vara på en viss nivå för att klara av och förutse det, för att det finns inga instruktioner när man programmerar agilt. Men sen behöver de ledas av någon som kan ge dem kontext, någon som är på en högre nivå. Och ska du då ha roterande ledarskap, då innebär det ju helt plötsligt att programmeraren ska försöka vara chef till någon som är bättre på att leda, och det går inte. När du säger kontext, sätta sakerna i sitt sammanhang, ja, och exakt. Ge det stora perspektiv. Ja. Jag ser hur du kokar lite i Klara här, för att hon håller inte med alls. Nej, men jag känner, och det är ju tur det. Ja, nej, men jag känner att det är väldigt farligt att säga att det kommer inte gå, och det går inte. Jag tror att det är liksom det farligaste vi kan säga just nu när allting förändras hela tiden. Vi måste ju vara testa, prototypa. Jag tror ju att vi är ju fast i ett gammalt paradigm i våra huvuden, så vi måste ju öppna upp och tänka så här: okej, what if? Om jag hade ett trollspö, vad behöver vi? Våra kunder sitter där ute, de behöver det här från oss. Hur ska vi organisera oss för att det ska bli möjligt att leverera det här till dem på bästa sätt? Och jag tänker att hela digitaliseringen ju mer kanske egentligen handlar om ett förhållningssätt, ett mindset, och att ju mer vi liksom börjar tänka nytt och göra saker på nya sätt, desto bättre kan vi leverera det vi ska till våra kunder. Och vilket ledarskap behövs då? Ja, men då tror jag att det behövs ett nyfiket ledarskap, ett transparent ledarskap, ett autentiskt ledarskap där man kan få säga att så här, men nu är jag jättebra vd här på förmiddagen, men i eftermiddag så kommer jag steppa tillbaka och så får Beata komma in här och köra sin grej liksom, för den är hon bättre på. Och jag tror verkligen att vi måste innovera ledarskapet. Jag vet inte exakt hur det ska se ut, för att det vet ingen idag. Ni har ju delvis innoverat, Gustav, genom att du och Inger delar på ordförandeskapet i scouterna. Det är ju en lösning för att den blir bäst för er. Men har du några tankar kring just kraven på ledarskapet? Jag vill till börja med säga att det fungerar väldigt bra med delt ledarskap. Vi får väldigt ofta frågan hur fungerar det överhuvudtaget. Det måste ju vara en som är den i toppen. Mm. Absolut inte. Det fungerar alldeles utmärkt att vara två. I vår kultur så finns det ingen topp. Utan där är vi istället i patrullen. Så hela styrelsen är en patrull eller ett agilt team som det numera heter. Vi har kallat det patrull sedan 1907. Nu höjer Ulf lite på ögonbrynen som om han inte tror på det där riktigt. Du ska få bemöta det sen, Ulf. Men det handlar också om att vi som patrull ser ledarskapet som någonting mer än att vara den som fördelar resurser eller pekar vad som ska göras. Utan det handlar om så mycket mer. Och när vi pratar patrullen eller i mitt fall och en styrelse, så handlar det om att ta tillvara på allting som finns i den här gruppen och se till att alla gör sitt absolut bästa för ett gemensamt mål. Och det är väldigt skönt att vara två stycken. För vi kan bolla idéer, vi kan hjälpas åt, vi kan dra olika trådar. Och det underlättar väldigt. Men jag skulle inte säga att jag skulle kunna byta ut Inger mot en maskin. Det hade inte varit möjligt. Nej, men du kan dela på ledarskapet, Ulf. Nej, men alltså visst finns det både entreprenörsföretag och andra där man på toppen har två personer som kör armkrok. Och det förutsätter ju då att de är överens. Va? Men är det så att de inte blir överens, då blir det ett jädra problem. Därför då blir det ändå så att till slut så måste ju ändå någon bestämma någonting. Va? Därför att det är ju så enkelt att man tillsätter en människa, oavsett om det är en oberoende konsult på gatan eller om det är någon som man anställer, så tillsätter man någon för att man vill få något gjort. Och då kan det vara väldigt bra att tala om vad det är man vill få gjort. Och det är väldigt sällan som chefer talar om vad det är de vill få gjort.
Och det gör också att man ofta väljer fel person, därför den inte lämpar sig för det som man behöver få gjort. Och det är klart, här kan ju de här sökmotorerna då, för att hitta och matcha kompetens, bidra till att det blir bättre och effektivare i framtiden. Därför att det är ju inte så att vi har för många bra chefer och för lite problem med arbetsmiljön, utan det är ju en jättestor utmaning. Men det är en skillnad på, som du var inne på innan, att få saker gjort och sen att vara den visionära, inkluderande ledaren som ser till att man hittar... För mig är det ingen skillnad. Fast det är ju klart att om du ska tala om vad Ericsson ska utvecklas till eller vad Sverige som nation ska utvecklas till, eller om du är en första linjens chef eller en mellanchef, då är det väldigt olika sorts uppgifter som man vill få gjort. Och ens egna uppgifter är också väldigt olika. Och framsyntheten, att förstå de långsiktiga konsekvenserna, att kunna måla upp, oavsett om ni kallar det vision eller uppgift på företagsledarnivå, att kunna måla upp och se det och förstå att beslutet idag eller imorgon, vad det får för konsekvenser långsiktigt, det är det som är det yttersta ledarskapet på högsta nivå. Mm. Ann-Sofie? Jag tänkte bara föra in ytterligare aspekt på just chefens uppgift. Leda och fördela arbete har vi främst pratat om, och hur det ska gå till och motivera. Men en tredje uppgift som är väldigt viktig är just att se till arbetsmiljön. Och det här blir väldigt viktigt då, oavsett var gruppen medarbetare sitter. Men idag finns det ju ett ansvar för arbetsmiljö. Så den är väldigt viktig att komma ihåg, och där mobbning, kränkande särbehandling och så vidare, den tror jag att en app har mycket svårare att klara av. Och oavsett om det är delat ledarskap eller inte, så handlar det om ändå ett närvarande, så att man verkligen kan följa och se. Nu blir jag lite så här jobbig, men varför skulle appen inte kunna upptäcka mobbning och kränkande särbehandling? Ja, den är ju alltså överallt på ett annat sätt än vad en fysisk person är. Ja, vi diskuterade det lite grann. Vad är nästa generation av robotar? Hur ska de kunna då, eller kan de redan nu se att en person är ledsen eller inte? Ja, det kanske du kan fånga upp, men hur kan du fånga upp hur det funkar i en grupp? Och då blir det ju lite som Monica säger. Då blir det George Orwell, ska vi ha kameror då på hela arbetsplatsen, men som fångar upp också hur individen är. Jag tror att du måste ha en människa för det här sista, att verkligen se hur det fungerar och samverka. Ja, nej, jag håller med dig om det. Men samtidigt är det så att det ni pratar om är ju sånt som är i stora organisationer också. Och gärna på tjänstemannanivå. Och där man liksom fundera på hur man har det på jobbet, eller om man mår, eller om man blir mobbad. I mindre och medelstora företag, växande företag, så är problematiken en annan. Och där tror jag att en robot, alltså vi pratade om det förut också, för mig är en robot en plåtniklas liksom. Men för du ser en sån ser där den pryl, framför ja. Mig. Mm. Men däremot så är algoritmerna, det är ju de som på något sätt sorterar data. Och jag kan se att algoritmerna kan ge beslutsstöd på hard facts. Men när det gäller det här kreativa, eller det själen. En algoritm har inte en själ. Och det är ju någonstans det som ändå bär saker och ting framåt. Jag tror inte att en algoritm hade kunnat ersätta Steven Jobs eller Elon Musk eller Ingmar Bergman. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg, att in real life är det mycket bättre än i algoritmernas värld. Jag tycker du pekar på en jätteviktig grej som du var inne på också, jag ser det Valdemar, förut Per, det här med att prototypa och sätta saker i den miljö man är nu. För som du säger, rent semantiskt för dig så betyder robot en pryl, medan algoritm är något osynligt stöd. Det är först när vi faktiskt liksom driftsätter de här prototyperna, får en relation till vår fysiska grupp, vår verkliga arbetsplats, som vi kan börja också utveckla både ett språk, en syn på det här. Jag ska släppa in Valdemar en gång till från publiken. Ni får gärna återupprepa vem ni är. Ja, tack Valdemar Ingdahl. Du kom precis in på min fråga, nämligen att vi ser det här som en stor
kulturkamp. Jag skulle vilja säga mer att det är just prototyper. Allt den här utvecklingen handlar om att samla in data, göra experiment. Vad fungerar i vår organisation och vad gör inte det? Bill Gates för länge sedan skrev om The Law of Amplification i en bok som heter Road Ahead 1995. Och det var ju att han skrev att har du en effektiv organisation så kommer IT att förstärka effektiviteten. Har du en ineffektiv organisation så kommer IT att förstärka ineffektiviteten. Och då gäller det att kunna se vad som är problemen bakom det och kunna göra experiment. Frågan är, klarar våra organisationer som vi har byggt upp dem idag efter gamla militära grupper där chefskapet ofta är en belöning för lång och trogen tjänst, bästa säljaren, vad ska vi belöna henne med? Hon får bli chef. Du är ju ofta inne på det, Gustav, att ledarskapsutbildningar till exempel fostrar ledare enligt allt för gamla modeller. Exakt, och jag tycker att du punkterar någonting viktigt där, att det som kommer vara relevant i framtiden är inte chefskapet per se, utan det är ledarskapet som man har som chef. Det kommer bli ännu mer viktigt. Och det menar jag på att det kan komma från många olika håll. Vi pratar om World of Warcraft på CV, ja, men det kan vara ett sätt att lära sig ledarskap. Vi är ute i naturen och vi gör upp eld och vi lever tillsammans i patruller. Det i sig är ju kunskap att kunna göra detta. Men det är allt runt omkring och gruppdynamiken och ledarskapet man lär sig där som man tar med sig in i andra forum senare. Och jag tror att det ledarskapet som kan uppstå på många olika ställen kommer vara desto viktigare i framtiden. Och det kommer krävas, för annars kommer man inte förstå eller kunna jobba tillsammans med de autonoma processerna som kommer att finnas i alla organisationer. Och jag tänker att vi stänger den första delen där. Ni har varit inne på att ledarskapet behövs för att på ett innovativt sätt hitta den stora bärande visionen som gör att vi kan skapa värde framöver. Det handlar om att coacha, det handlar om att skapa mening. Du, Monica, var inne på att bli sedd, att kunna jobba med det oförutsedda. Du är mycket inne på det värdebaserade. Om vi går vidare till den här frågan om tekniken som ni redan har varit inne på. Vilken roll kan tekniken spela? Och vad kan vi ta direkt idag för typ av tekniska hjälpmedel i chefens arbete? För dig, Gustav, när du såg ICO till exempel, vad såg du för direkta fördelar? Jag tyckte att den här ICO var ju ett sätt att fördela resurser och hitta resurser och sourca. Egentligen en väldigt kvalificerad sökmotor för talang. Och det är ett jättebra verktyg. Men jag tror fortfarande att om man ska sätta upp ett team för projekt på lång sikt, inte bara ett isolerat projekt, utan bygga en organisation som över tiden presterar, då är det så många andra faktorer än kompetens för just denna isolerade händelse som behövs. Och man behöver växa som team. Och man måste göra utmaningar som team och överkomma utmaningar som team. Då bygger man starka team. Och det är någonting som inte är isolerat i ett specifikt projekt, utan är framgång för en organisation på lång sikt. Mm. Ulf? Om ni pratar med de som är ledare i de stora IT-konsultbolagen och fråga vad de tycker den stora utmaningen, det är det att när de kommer till företagen och även efter att de har varit där ett tag och försöker komma fram till kravspecen. För det handlar kravspecen på ledarskap. Kravspecen hos kunderna. Kunderna har inte helhetsgreppet. Det är till och med så i vissa organisationer att man har en sån där beställar- och kravställarfunktion. Och där de som är leveransorganisationen är vassare än de som är kravställarna och ska utbilda dem i hur man ställer krav. Och att företagsledningarna inte är involverade i att sätta den arkitektur i kravspecen som är nödvändig för att kunna lyckas utnyttja teknologin, typ Watson och andra liknande då, lösningar. Men det förutsätter ju att man vet vad det är man behöver. Och det är en jätteutmaning. Och det kräver ju då utbildning i digitalisering av många ledningar. De här som är födda i den digitala liksom, miljön, de förstår ju det här. Men alla andra som har legacy, både beteendemässigt och även teknologimässigt, ja, men då är det ju en jätteapparat att vrida om det. Och då måste man ju veta var man ska någonstans. Och om ni tittar på den politiska sidan,
Då blir man ju jätteorolig. Det finns något undantag bland myndigheterna som verkligen är framåt. Men om man tittar brett, då är det ju en jätteutmaning. Och de får ju inte komma efter. För då kan vi få en Donald Trump här i Sverige också. Därför att människorna i samhället tappar tilliten till den offentliga sektorn. Så det du säger är att man kan inte önska sig ett digitalt beslutsstöd eller medchef. Därför man vet inte hur man ska kravställa på en sån. Ja, hur man ska kunna, vilken intelligens är det som man vill utveckla? För alla säger ju att det är data som är det centrala, men det är ju rätt data och det är rätt använd data. Det är ju det som är det som gör att man kan automatisera och utveckla och få intelligentare beslutsstöd och så vidare. Mm. Gustav? Alltså när vi pratar om att hitta talanger, mänskliga talanger för ett uppdrag och ställa krav på sådana bitar, så tror jag vi måste inse att idag så är en svårt uppdrag för många företag är att hitta rätt talang. Mm. För de som är riktigt duktiga får väldigt mycket erbjudanden om att jobba på olika ställen. Ska vi vänta med den bara lite? För vi ska komma in på det, så ska jag bara fråga Ulf. Hur skulle vardagen se ut för en typisk mellanchef om man har ett automatiserat maskinlärande beslutsstöd? Alltså, det kommer att se helt olika ut om ni jobbar i sådana som, alltså, verksamheter som har rutinmässigt arbete som utförs. Mm. Om ni tar Securities eller McDonalds eller den typen av verksamheter, då ägnas ju mellancheferna åt vissa sorts saker. Medan om ni jobbar på ett konsultbolag, eller om några av er är ju med i fackliga organisationer, om ni är mellanchefer där, då är det ju helt andra frågeställningar som ni jobbar med och som ni behöver då få underlag för. Va? Så att det är därför varje organisation själva behöver ta fram vad det är som man behöver, vart är man på väg, vad är det för framtida eftersträvad position vi är på väg till, för det är det som styr vilken arkitektur man behöver och vilken sorts stöd man kan få. Men du måste ju börja på toppen också. Det går inte att börja liksom mitt i och så sen tro att det kommer nerifrån vad det är som man behöver. Men de där på toppen, de måste förstå hur verkligheten ser ut nere på golvet. Håller det du med om det, Monica? Ja, alltså jag tänker på, jag var i en liknande diskussion för ett tag sedan där det var en vd för ett konsultföretag i den nya ekonomin, och han och jag skulle debattera, och han ritade sin organisation som alltså ett skalet av en fågel med 1000 prickar, och alla flaxade omkring i den här fågeln. Och det låter, det är ganska ovanligt att man flaxar inuti en fågel. Ja, men det gjorde de. Bara den modellen känns svår. Det gjorde de faktiskt. Och det tyckte han var en väldigt bra organisationsmodell. Och det kanske den är för hans verksamhet. Men om vd:n för Volvo presenterade den organisationen för investerarna, så skulle det inte gå. Inte för revisorerna heller och inte för bankerna heller. Mm. Och inte för de anställda. Och det skulle aldrig inte för de anställda heller. Så. Och det skulle aldrig bli en Volvo just in time. Och det är bara för att understryka det Ulf säger, att man måste förstå vad det är man gör. Vad gör den här organisationen? Men du vet ju vad du gör, Monica. Ja. Om vi tar ditt jobb som ordförande i Företagarna. Ja. Om du hade ett automatiserat beslutsstöd, vad skulle du kunna ta hjälp av? Nu är jag ordförande och inte vd. Så att ordföranden ska ju vara eller ge råd på den strategiska nivån. Vd:n ska vara den operativa. Sen är det ju annorlunda i en organisation som Företagarna, för det är som ett politiskt parti, fastän det inte är partipolitiskt. Makten kommer underifrån. Så att jag måste leda på ett sånt sätt så att medlemmarna längst ut känner sig nöjda. Annars blir ju inte jag återvald. Men om du tar mitt jobb på Hemfrid till exempel istället, där jag är grundare och huvudägare och styrelseordförande, då skulle jag ju kunna ha glädje av beslutsunderlag, liksom, och veta hur tänker folk ute, alltså mina potentiella kunder, hur tänker de? Mm. Vad vill de ha? Hur ska jag på ett bättre sätt kunna tillfredsställa dem? Det kan du få redan idag. Hur ska jag organisera min verksamhet så att rätt människa är på rätt ställe vid rätt tidpunkt, levererar rätt tjänst, fakturan blir rätt, kunden är nöjd och pengarna kommer in? Och det här är ju ett gigantiskt logistiskt optimeringsproblem.
där det inte finns ett standardsystem att köpa. Och där kanske maskinen kan bearbeta all absolut. Den datan. Absolut. Där tror jag, eller där jag är övertygad om att vi kan få väldigt mycket hjälp och förenkla vår administration, minska kostnaden för administration och få våra medarbetare att ha ett roligare jobb om vi gör det här på rätt sätt. Klara, nu pratar ju högerflanken här lite som att vi måste ha vi måste ha hierarkier. Vi är lite äldre här på den här flanken. Ni är också, jag tror inte det beror på det. Ni är också kloka och erfarna, därför är ni med i panelen. Men att hierarkierna, att man måste börja i toppen och så. Men du brukar ju säga så här, vi har hierarkier för att vi inte har kunnat organisera på något annat sätt. Om medarbetarna har tillgång till mer information, mer kommunikationsverktyg, bättre överblick, så kanske ledarskapet skulle också se annorlunda ut, och chefskapet skulle se annorlunda ut, och medarbetarskapet skulle se annorlunda ut. Så vad skulle en mellanchef, om det inte ens heter så då i din värld, men vad skulle chefen mest behöva hjälp med då, om man hade automatiserade beslutsstöd till exempel? Ja, men jag tänker ju att en av de stora sakerna som jag tror man måste bli mycket bättre på, det är ju delaktighet och att engagera och involvera medarbetare. Och inte minst de här unga talangerna som vi inte vill förlora för allt i världen, för de är lättrörliga och otroligt mycket duktigare än vad vi är. Men vi behandlar dem som om de inte var det, tyvärr. Och jag insåg en sak. Jag satt och pratade med en duktig forskare som jag var med och finansierade när jag jobbade på Vinnova, som heter Marcus Janke, som jobbar bland annat med normkritisk innovation häromdagen. Och då insåg vi att under 80-talet, slutet av 90-talet och nu, så när det hände väldigt mycket, det gick väldigt fort, och det går väldigt fort nu också, så plattade man ut hierarkierna. Det blev väldigt platt liksom. Och det är ju för att vi behöver komma närmare varandra, för det går fort. Vi måste prata snabbt med varandra. Och jag tänker att det här automatiserade, det kommer hjälpa oss att inte bara prata med varandra över hela världen som ICO gjorde, utan även också så här. Och ju mer data, ju mer vi pratar med varandra via digitalt, desto mer data kommer ju in i de här smarta maskinerna, som gör att man också kan upptäcka när det funkar, när det inte funkar. Det ser vi idag till exempel på Facebook och alltså de här sociala plattformarna som vi är på, att man lär sig att också maskinerna börjar också moderera mer och mer. Så jag tänker att det är ett svar på din fråga. Och då kan maskinen bli lite mer empatisk över tid. Exakt, ja, precis. Och empatin är ju någonting som, jag tänker, det finns ju, jag har verkligen funderat på det här. För 2 år sedan så jobbade jag som vd på Dobermann, som en digital byrå. Då hade vi en middag i Almedalen där vi bjöd in ett antal personer på temat, vad ska vi göra när robotarna tar över? Och efter att vi hade suttit och pratat en hel kväll, och det var både forskare och Googles vd var där, och det var Tillväxtverkets GD och lite så här människor som ändå tänker på de här sakerna så mycket, så hade druckit vin, ätit mat och pratat om den här frågan. På slutet när vi gick hem så tittade jag och Lisa på bordet, och låg det post-it-lappar överallt, och överst lite bakom ett vinglas så låg en lapp som det stod lek på. Och du var så här, okej, vad gör vi? Liksom, vad är det? Och det är egentligen det enda vi kom fram till, att de kanske inte kommer kunna göra, eller liksom, i alla fall väldigt långt fram. De maskinerna, robotarna är då leken. Liksom. Och att så här, vi då som jobbar med att ta fram produkter eller tjänster för användare måste bli bättre på empati. Och hur blir man bra på empati? Jo, man leker. Det gör ju barn. Det är så de lär sig, det sociala spelet. Och var lär man sig empati idag? Någonstans. Vilken högskola, vilket universitet tränar man det någonstans på? Så kanske Hyper Island, som är en yrkeshögskola, möjligtvis. Där. Och vissa spel till vissa exempel. Vissa spel, ja, men det. Så. Nu har jag glömt frågan. Det var ju jättesnabbt. Nej, men vad skulle man helst vilja ersätta? Ja. Chef, vad skulle man vilja ha hjälp med? Ja, men verktyg. Till exempel en sån sak. Om vad är det vi behöver träna på? Ja, men empati. Okej, kan vi lära våra maskiner att lära oss det? Så. Jag tänker mer så här, ta hjälp av. Nu har vi möjligheten att faktiskt programmera dem. Det är ju fortfarande vi som programmerar dem och inte de oss. Hur ska vi då programmera dem för att de blir hjälpmedel för oss i det här? Och du sa hjälpmedel. Jag tänker också rent semantiskt när vi säger ersätta med. Jag tänker på allt sånt här som inom beteendevetenskapen nu experimenteras med. Det här med, vi kallar det för social nudging, att man får en liten stöt via sin klocka eller en liten påminnelse att gör nu inte så där igen. Inom KBT och inom terapi används ju det här. Så vi pratar inte bara om
att chefen är en robot, utan det är ju alla möjliga verktyg som vi har till vår hjälp som lär sig av vårt beteende över tid. Gustav? Så det där låter som att man ska uppfostra någon. Jag tror mycket mer på att man ska låta sina medarbetare, sitt team få försöka och misslyckas och lyckas och utvärdera, ja, men, att man växer på det sättet. Ja, men jag tänker också att teamet och medarbetarna eller organisationen ska ju föda in i maskinen. Det är ju liksom, det är de vi ska fråga för att få det där beslutsunderlaget som är customized för just min organisation. Så det är ju inte de, alltså, vi eller de på toppen som ska hitta på, utan det är ju de som sitter och gör det dagligen och som är där ute och träffar kunderna. Men Ann-Sofie, kan man tänka sig att en robomanager eller den typen av beslutsstöd ändå skulle kunna öppna upp för en tydligare renodling av en, vi har alltid pratat om de två karriärerna, ledarroll, expertroll, att man skulle kunna vara bara ledare då, som många ändå säger att vi behöver och skulle vilja vara. Jag tror att det skulle i varje fall underlätta om vi kunde göra mer med hjälp av en olika helt enkelt algoritmer och underlag som, där vi får in, så vi slipper kanske mycket av det här koordinerandet och uppföljningen, men att en chef sitter då och kan jobba mer med just individerna och människorna. Och jag tänker lite grann också på det vi pratade om tidigare, vad behöver chefen, men också vad behöver medarbetarna i det här, för att det sker ju en utveckling, det gör det hela tiden, vi ska inte säga att den går snabbt, men den går framåt hela tiden. Och just därför så är det ju, om man tar inom TCO-förbundet, det finns Finansförbundet till exempel som ser väldigt stora skillnader, jag pratade med dem häromdagen, och där är det just äldre medarbetare vittnar de om hade lite svårare för att lära sig de nya systemen, medan de yngre var snabbare, för de är lite mer födda in i det här. Men då handlar det ju om också att se till att vi får kompetensutvecklingen mitt i livet också. Om det är så att äldre medarbetare och yngre medarbetare, men alla ska ju ändå vara med. Och det tycker jag också är viktigt i den här diskussionen om när vi går framåt och plattformsekonomier, att det just ändå blir ett sätt också att se att det inte tillfaller några individer. Att det blir, vill TCO att man ska renodla de här två yrkesmöjligheterna? De här valen? Hur tänker du de här valen? Expertrollen, ledarrollen. Är det viktigt för era medlemmar? Jag har inte någon direkt liksom tydlig att det ska vara si eller så. Det viktigaste är ju att det finns helt enkelt schyssta villkor för alla. Så det är inte någon, vi har inte kommit så långt i den frågan nu, så jag kan svara på den. Monica? Jag tänker på det här med ledarskap kontra att kunna det man gör. Min egen erfarenhet är att det är otroligt svårt att sätta en person som ledare för att den har goda ledarskap, egenskaper, utan att den människan kan det som man håller på med. Jag kom ju från tidningsbranschen. Det var ju dödsdömt att sätta en i för sig duktig coach som ledare för ett gäng väldigt duktiga journalister. För de respekterar inte den personen. Om inte den personen kan jobbet, så kommer det inte hjälpa hur trevlig eller coachande den människan ändå är. Ändå är du själv en sån bra exempel på motsatsen. Du kom från tidningsbranschen och grundade ett företag i servicebranschen för hemtjänster. Ja, men mycket lyckosamt. Jo, men om jag säger, i det sammanhanget är ju jag en väldigt krävande kund. Och då vet man ju också vad som behövs. Mm. Så du tror faktiskt inte på, om jag tolkar dig, en ledare som bara får vara ledare med de arbetsuppgifter som är specifikt hör till verksamheten, att en maskin eller ett beslutsstöd skulle kunna komplettera. Nej, jag tror att människor som ska jobba med en och för en eller mot ett mål, de måste kunna känna respekt för den som leder dem. Och det är en djupt mänsklig egenskap, faktiskt. Gustav är finanskille på dagarna och scout på kvällen. Du ska få komma tillbaka till det. Men Klara? Får jag säga någonting nu? Ja, bra. Ja, det här är ju en jätterolig fråga som jag har hållit på med i 20 år. Och jag tror ju verkligen att vi måste hitta ett sätt att få respekt då. För jag tror ju att de här journalisterna hade mått bättre av en coach än kanske någon som trodde att den var bättre. Du hade kunnat få byta med mig. Ja, jag kan säkert att jag vill. Jag blev anställd jag tror på Vinnova som enhetschef.
det jag var. Måste bara berätta. Marlene, du får rätta mig om jag är fel HR-direktör på Vinnova, men när jag blev anställd som första enhetschefen som inte var disputerad någonsin på Vinnova, så var ju det sådär, herregud, hur ska detta gå, lilla jäntan? Och ung är hon också, och blond. Och hur ska det gå? Men det gick ju faktiskt ganska bra, för jag hade ju med mig en massa saker in som de inte hade, och jag och mina forskarmedarbetare, var de just allihopa, hittade ju ett sätt där de, jag var ju helt beroende av dem, och de var ju beroende av mig, för jag hade något annat. Det vill jag säga. Och så ska jag också säga, apropå den här uppdelningen, jag tänker så här, en sak som jag också då som vd har känt är så här, åh, jag vill ju ha en HR-chef som är asbra på allt administrativa, arbetsrätten, det bara ska funka liksom. Men jag vill ju också ha den här people's person som bara är härlig och kommer ut och gör superbra processer och kan fånga upp och skapa dynamik. Eller hur? Hur hittar man, förutom Marlene såklart, hur hittar man sådana som kan både och? Och samma sak med CFO:n som ska bara bam, kunna allting och vara superbra på Excel, samtidigt som jag vill ha en visionär person som kan jobba med nya affärsmodeller och så, hjälpa mig att bygga mitt bolag. Och det där är ju ett problem idag, för det blir ju mer och mer, alltså alla roller blir ju mer och mer generalistiska, och man ska kunna mer och mer i varje roll. Beata. Gustav är först och sen du, Ulf. Ja, men jag håller helt med dig att givetvis så måste ledaren från organisation förstå sig på organisationen och verksamheten. Men jag tror att det är väldigt farligt om det är det första och främsta kriteriet. Det var inte det jag sa. Nej, det förstår jag. Jag sa inte att man skulle sätta den bästa specialisten som chef. Man måste ha talang på båda grejerna. Men den som inte förstår eller kan verksamheten, den får inte respekt med sig. Mm. Och det stämmer. Ulf? Jo, alltså jag ska vilja ställa en fråga till publiken. De av er här i rummet som har haft en riktig chef, kan ni räcka upp handen? Vad är en riktig chef? Som man respekterar. Jag får alltid någon som ställer den frågan. Och de flesta som ställer vad den... Vad är en riktig chef? Ja, de flesta som ställer den frågan, de har aldrig haft en riktig chef. Därför har man haft en riktig chef, då vet man hur jävla kul det är att jobba åt en sån. Därför den vet ju var man ska någonstans. Och då finns det en övertro på de här personliga egenskaperna. Därför att ni har ju då tre som beskrivs som väldigt jobbiga typer som drar ner brallorna på sina anställda, som är extremt framgångsrika. Jan Stenbeck och Steve Jobs och vet han, Elon Musk också. Och de är ändå framgångsrika trots att de inte är empatiska och trots att de behandlar folk illa. Och då kan man ju fråga sig, vad är då ledarskap? Och då kommer man ju fram till då det här med gemensamma värderingar. Och ni vet säkert, speciellt från TCO här då, som studerar arbetsmiljö, att vilka är det som toppar listan på de som har sämst arbetsmiljö varenda år? Ja, det är några av Sveriges idéburna organisationer, dock inte scouterna då, utan det är andra, utan att nämna någon. Och vad beror det då på? Räcker det inte med att vara idéburen? Jo, det handlar om ledarskap. Och man vet, det som Monica säger, talang. Det är vissa människor som man naturligt vill jobba för. Andra vill man jobba på samma nivå som. Och andra vill man gärna ha anställda därför att de tycker att en annan är en vettig chef. Mm. Och det är det som är ledarskap. Det har jag inte med empati att göra. Jag måste pressa dig här nu, Ulf, ändå. Om vi kommer över på det här ännu mer med det tekniska. Om du fick lyfta bort 50% av din arbetstid, om någon annan kunde göra det, så att säga, lika bra eller bättre, vilken del skulle du lyfta bort då? För det är ju det här som är grunden, alltså, till att ens kunna efterfråga något stöd sen. Nu jobbar jag som chef för ett konsultbolag, och då skulle det ju vara sökande efter information då, som tar väldigt mycket tid. Och sen så finns det ju alltid en administrativ del som man ju gärna skulle vilja bli av med. Och det gäller ju väldigt många olika sektorer och på många olika, alla nivåer i princip. Om du tittar på läkarna som inte hinner träffa tillräckligt med patienter. Och det finns massor med områden där, till exempel inom försvaret, där man har haft en sån här HR-transformation som har inneburit att cheferna ska sitta där och göra HR-arbete som på bekostnad av det arbete de är anställda för att göra. Och de gör någonting som de dessutom andra är med lämpade för att göra. Mm. Vad skulle du göra av tiden du vann då? Ja, då skulle jag ägna mig åt att träffa er.
Och andra som är intresserade av ledarskapsfrågor och som förstår att, att i ledarskap ingår faktiskt hur man strukturerar en organisation. Och det är inte så att, att liksom det kommer att försvinna strukturer, utan det kommer att finnas kvar strukturer. Sen kanske man ger olika mått av frihet till individer och så vidare. Men det som avgör, vad är det absolut viktigaste för nöjd medarbetare, det är att man har en riktig chef. Och att chefen är tydlig med vad det är man ska göra. Och följer upp en på att man gör det som man ska göra. Och att man har fått veta det innan. Mm. Det är det som gör att man blir motiverad. Alltså, för vilka delar av dig och ditt, ditt arbete skulle kunna utföras av en robot? Ja, jag funderar här lite grann på... Jag får ju själv ofta frågan om jag är en robot. Vi är nog många som får det. Ni vet när man får, ska identifiera sig via en sån här capture-robotfälla. Det kanske blir så att en del kommer av mina medarbetare kommer helt enkelt gå in i min robotchef och säga, ja, nu svarar jag här. Det kanske är uppföljning eller några sådana verktyg. Jag tror inte att det är löneförhandlingen eller utvecklingssamtalet. Men att vissa delar skulle kanske kunna gå den vägen. Medan jag tror att allt som har med den här nära, både daglig uppföljning och coachning. Var står vi nu? Vad händer nu? Vi jobbar ofta med ganska snabba förändringar ändå. Vad vi ska ställas inför och dagliga beslut. Och de tror jag inte kommer att kunna vara där. Mm. Och... Gustav, om vi är här om 5 år, tror du att vi kommer att... Om jag, vi är ju lite grann, vi ser ju ändå ner på robotkollegan lite grann. Det är ändå ett sämre alternativ, tycker jag, med att höra lite era, alltså till att få vara med en fysisk person. Kommer vi ha samma syn, tror du, på kontakten med maskin eller kontakten med människa? Kan vi till och med säga, åh vad skönt, jag slapp sitta i möte med Ann-Sofie. Hon, jag bara extraherade de där grejerna som hon har hjälpt mig med att som hon ska ge mig som stöd. Beroende på den kontext jag är nu är. Och det är inte ens jag som har extraherat det. Det gjorde min virtuella assistent för... Förstår du vad jag menar? Kulturmässigt idag så är det så här, det är finare att träffa en människa ändå. Det är jag tror att den här fördelningen och rädslan för det okända är någonting som vi sitter och funderar väldigt mycket på. Men om 5 år eller kanske om 15 år, när den unga generationen som är uppväxta med detta går in i arbetslivet och börjar ta över ledarskapspositioner, de har en helt annan syn på det. Mm. Det kommer inte vara alls, det är ganska så fruktlöst att sitta och diskutera vad vi är rädda för när vi pratar framtiden. Utan det är vad nästa generation tycker och tänker som är det viktiga. Mm. För då tänker jag också på en sån sak som rekrytering som du började prata om. Vem fråga eller? Ja. Jag ska landa frågan. Du började gå in på det med rekrytering och bedömning. Och jag skulle vilja komma tillbaka till dig, Monica, som har ett ganska storskaligt exempel nu på hur machine learning kan användas där. Upprepa gärna vem ni är. Hej, Mattias heter jag. Jag jobbar på ett företag som utvecklar en mjukvara för samarbete och planering. Och vi har liksom filosofin av att vi steg för steg programmerar in ledarskapskvaliteter i den där mjukvaran. Men vad kan det betyda? Ja, just nu jobbar vi väldigt mycket på hur kan vi visualisera alla processer på ett väldigt enkelt sätt i ett företag till exempel. Därför människan kognitivt fungerar mycket bättre om man både kommunicerar med ord och med bilder. Men jag tänker en annan som har lyckats väldigt bra för att programmera för nya beteenden är ju så här, som småbarnsförälder, Pokémon Go. Alltså att få små barn att vilja gå ut och stänga av tvn och gå ut på en promenad när det regnar på kvällen. Alltså jag tror alltså, spelindustrin kan vi lära oss jättemycket från också. Hur programmerar vi för beteenden? Och sen... Det var det någon kallade på uppfostran här innan. Ja, men exakt. Mm. Och min andra reflektion också, det finns ju ganska mycket lyckade exempel nu på managementfria. Eller managerfria organisationer. Fredrik Laloux studerade 20 stycken företag som jobbat med självorganisering och skrivit en rapport på det. Och de överpresterar ju massa andra företag i sin bransch. Liksom. Varför överpresterar de? Ja, på både medarbetarnöjdhet och på resultat. Mm. Och varför gör de det? Om du går in lite mer detalj. Jag tror att det handlar om, egentligen kommer det ner till... att få så kompetenta beslut som möjligt i en organisation. Och det
kan göras utan ledare i andra processer. Och sen så tror jag att mjukvara kan bli bättre och bättre. Vi pratar om machine learning. Flygplatsplanering görs jättebra idag av machine learning, till exempel. Ja, det är bara reflektioner, men jag tror att vi absolut är på väg dit. För jag vill ta det här exemplet med rekrytering. För mig personligen så tycker jag rekrytering är ett område där som är ganska ojämlikt, och där jag på de mjukvaror jag har sett där man bedömer människors både kompetens och kognitiva förmåga ger dem ofta ett försprång jämfört med att de ska bli manuellt testade. Du kan väl berätta lite om det exempel som du har just jobbat med, Monica? Ja, eller jobbat med. Jag sitter i styrelsen för ett företag som använder sig av en metod som ett företag har utvecklat som heter Happier, eller Happier. Och som är ett verktyg där man måste som arbetsgivare vara väldigt noga med att beskriva vad det är för människa man är ute efter. Och då pratar vi inte... Vid rekrytering. Ja, vid rekrytering. Inte bara liksom den hårda kompetensen, utan egenskaper. Och verkligen göra den hemläxan. Och sen matar man in det i en sökprocess. Så kan kandidater söka det här jobbet. Men de måste samtidigt, och det är då anonymt så att säga, samtidigt göra ett test där man ser hur väl de överensstämmer i sina egenskaper med den här kravspecen. Och det företag som gör testet, det gör ett oberoende företag, eller det här företaget i så fall. Så det är företaget som levererar mjukvaran och hårdvaran som äger det, och det företag som jag sitter i styrelsen är kunden. Och nu har man då rekryterat upp all den personal som nu ska sätta igång Nya Karolinska. Och de är supernöjda. Och jag måste säga att jag har inte träffat på så hemskt många som har varit väldigt nöjda med att rekrytera flera hundra människor. Faktiskt. Och vad är din insikt? Vad är min det som insikt är värdet? Att de flesta av oss är dåliga på kravspecifikationen. Vi pratar om kompetens som någonting hårt. Liksom, har vi gått den och den kursen? Kan vi det och det? Kan vi det och det dataprogrammet? Men vi tänker sällan på vad är det för slags person? Med personliga egenskaper. Oavsett kön eller nationalitet som vi behöver in i det här gänget. Och det är det som de har varit väldigt duktiga på. Och det som är min insikt är att jag själv i min egen verksamhet måste gå hem och göra den där hemläxan ännu bättre. Alltså, jag ska inte bara säga att jag söker en HR-person eller en områdeschef, utan vad är det för egenskaper som jag vill att den här områdeschefen har? Och lite grann, alltså det brukar vi säga lite slarvigt, we hire for attitude and train for skill. Men verkligen gå till botten med vad det betyder. Det är det som är insikten. Och då kommer min fråga här kring två frågor. Det ena är, kommer vi att när vi rekryterar i framtiden då eller nu titta efter kompetens att kunna se till de behov man har och sen tekniksätta dem? Det är det ena. Alltså att vara duktig på teknikspecen. Och det andra är förmågan att samarbeta med teknik eller en virtuell kollega. Kommer vi börja fråga det? Klara, vad är din erfarenhet av att samarbeta med en virtuell assistent eller leda ett virtuellt team? För jag själv inte riktigt fått de frågorna ännu. På den första, förmågan att kunna se vilka teknikstöd som finns, kommer det bli en förmåga som kommer bli mer efterfrågad? Ja, men det tror jag absolut att det kommer att göra. Jag brukar ju säga att kompetens kommer i nya former. Och vi vet inte ens, vi känner inte ens igen den kompetens vi behöver när den kommer in i rummet. Och det är ett av de största hoten för chefer idag, tror jag. Den pratar annorlunda, den ser annorlunda ut. Vi var inne på det lite tidigare. Och kan man då få hjälp att upptäcka den kompetensen, desto bättre. Och all forskning visar ju, när man tittar på jämställdhet till exempel, att ju mer strukturerade rekryteringsprocesser, om de så är analoga eller digitala,
desto bättre utfall blir det och bättre rekryteringar gör man. Så att, ja. Hur tittar man, Gustav, på om någon har förmåga, har en bra förmåga att samarbeta med en virtuell assistent? Det är en väldigt bra fråga. Men det jag skulle vilja utmana lite här när man pratar om att sätta bra kravspecar på vem man ska anställa och vilka frågor man ska ställa. Den bilden jag har av den generationen arbetstagare som finns nu som sitter på mycket av den talangen vi behöver, det är att de är väldigt svåra att rekrytera. Det handlar inte om vilka kravspecar vi ska ställa, utan det är hur lockar vi dem till just mitt bolag så inte de går någon annanstans. Jag var faktiskt på Facebooks huvudkontor för 2 veckor sedan och de sa att det var den nummer 1 utmaningen. Hur hittar vi talangen? Hur får de att gå till oss? Och sen var de nöjda och väldigt stolta över att de lyckades behålla talangen i 9 månader. För det var mycket högre än snittet. Nu rekryterar ju ni en annan yrkesgrupp på Kår. Men har man känt sig lika sedd och lika bekräftad när man har blivit rekryterad med hjälp av ett verktyg som Happier? För det kan ju vara en lösning annars. Ja, men jag tror att, men det är ju inte min erfarenhet från just det caset, men om du tar min allmänna erfarenhet är att om man, för att behålla människor så måste man ju ha bra ledare på nästa nivå. Och blir man sedd och uppskattad för det man faktiskt gör, då är man gärna kvar. Och det är väldigt mycket mer sådana mjuka faktorer än hårda faktorer som lön och sånt som faktiskt spelar roll. Och det tror jag du som jobbar i den hela sektorn, ni är ju inte kända för superlöner. Det finns ju någonting annat som driver en. Och det är den här, liksom, varför finns jag till? Vad vill jag göra för avtryck? Vill jag vara i det här sammanhanget? Apropå det som Ulf sa tidigare, liksom, varför vill man jobba för en Steve Jobs? Därför man vill vara med och förändra världen. Mm. Då är det Klara först, sen Gustav, sen Ann-Sofie. Jo, men och det där var ju verkligen en av de största stresserna som vd på Dobermann var ju verkligen så här, tänk om talangerna slutar. Vi måste göra roliga grejer, hitta roliga kunder som de kan jobba med. Det var ju allt kretsade kring det, därför att hade vi inte roliga liksom, de här talangerna så ville inte kunderna komma till oss. Det blev som moment 22. Men jag funderar också, och då var det så här, men vi måste stå där varje dag i dörren och säga, välkomna, vad vill ni göra idag? Så här, vilken världsbild vill ni åka till? Det var verkligen en sån känsla man hade. Skulle roboten det är ett lyxproblem, Klara, på Dobermann. Alltså, utmaningen är ju om du jobbar på mellannivå på Volvo eller på Försäkringskassan. Det är det som är poängen bara, och det är där ni på TSU har en idag. Jag får bara säga att det är ett ganska stort problem för många bolag idag ändå som vi är ganska beroende av, för det är de som driver på utvecklingen. Men och så tänkte jag så här, men det kanske finns de som tycker att det hade varit skönt om det var en app som stod där i dörren. Alltså, och inte jag liksom som chef. Det hade jag tyckt. Ja, alltså, ja, men eller hur? Jag tänker så här, vad är grejen med att vi tror att det ska vara så hemskt om jag blev ersatt av en robot? Det kanske skulle vara jätteskönt för flera medarbetare om det var en robot istället. Får jag replikera på det? Mm. För jag tror att du har en poäng där. För det finns ju väldigt många som hellre vill bli tvättad av en robot än av en människa i äldreomsorgen. För det har med integritet att göra. Och man kanske tycker det är jättejobbigt att se dig varje morgon. Därför att då måste man liksom se dig i ögonen. Och då kan man inte... Och frågan är vad som är bra och dåligt i just det sammanhanget. Det finns faktiskt en bok som heter Introvert som handlar mycket om det här. Och som handlar om att i vårt kommunikativa samhälle så bekräftar vi gärna de som är extroverta. Men en introvert person kanske skulle ha mycket större glädje av att ha ett mindre direkt ledarskap. Ja, det är sant. Ja, jag ska lära ut ett litet trick här om ni vill attrahera talangerna och behålla dem. Och det är att se till att ni har en jävla bra ledning som är framsynt. Och att ni driver verksamheten, är tydlig med var den är på väg. Och att då blir det attraktivt att jobba med sådana människor. Därför att man vill ju att ledningen ska veta var man ska någonstans. Och det vill vi även för nationen. Så det är ju inte bara... Och då tänker man ju på vad som hände i förrgår. Alltså, jag menar, man blir ju gråhårig. Eller hur? Ann-Sofie? Ja, jag ville bara poängtera...
just när vi pratar om vilka yrken som finns och unga och som Monica var inne på också, det finns mängder av yrken inom TCO-förbundet där vi faktiskt behöver mer folk. Och när vi pratar just om vad som är digitaliserat och automatiserat, ja, vi vet att det finns jättemycket inom förbandsförbundet. Vi har våra sjuksköterskor som jobbar med robotar och maskiner och det tekniska, så att nästan alla yrken har ju någon form av det. Så att det finns en uppsjö av ny teknik inom även de yrkena som man så inte tror. Så ställer ni då frågan, vad är din förmåga att samarbeta med en robot? Ja, vi har inte gjort det än, vad jag vet. Jag får gå och prata direkt. Men det finns ju direkta fall där du faktiskt... det handlar om operationer, hur du har en robot till hjälp också. Det skulle kunna vara en fråga som är att ställa framöver. Men det finns mycket där att... Jag tycker ni ser så kloka saker där. Hur behåller man talangen i organisationen? Och det är precis vad ni säger. Det handlar om ett stödjande och lyssnande ledarskap. Det handlar om att ha en tydlig framtidsvision, vart man är på väg någonstans. Och det gäller att ha ett bra ledarskap helt enkelt. Inte bra beslutsvägar, bra systemstöd, cool teknik. Utan att man ger talangen möjligheten att växa inom organisationen. Att de känner sig sedda och hörda och uppskattade. Det gör att man behöver attrahera talang. Mm. Och det är där just i chefen, ledarskap, talang. Ja, det är jätteviktigt. Men också ha en arbetsmiljö. För att är du chef av 50 medarbetare, nej, du hinner inte se alla. Du hinner inte coacha alla eller ge stöd. Så att det gäller också att det är rimliga arbetsvillkor där. Och då kan ju de automatisera digitala systemen hjälpa till med andra saker så du kan fokusera mer på arbetsmiljön, behålla talangen, stödja och lyssna i ledarskap. Så där fyller ju robotarna en funktion. Avlasta det som är, ska inte säga irrelevant, men som är viktigt och måste skötas. Fokusera på det så att man kan växa på sikt. Mm. Jag håller inte riktigt med att inte det behövs... att inte ledarskapet också handlar om att tillgodose de här tekniska verktygen. Just nu jobbar jag i en grupp där jag ansvarar för 8 stycken utvecklare och service designers. Som jag får nog 4, 5, 6 olika önskemål om tjänster, plattformar, arbetsverktyg som vi ska testa varje dag. Och jag säger att min förmåga att snabbt analysera de här verktygen har blivit allt viktigare. Att liksom göra en bedömning av, ska vi ta in det här eller inte? Det är absolut en kompetens som jag ser som en chefskompetens i framtiden. Och jag håller med, men den är så mycket enklare att digitalisera. Ja, fast det blir också väldigt kontextuellt beroende på uppgift och mitt team just nu. Jag skulle vilja att vi avslutade med ett medskick. En sak som ni vill undersöka vidare efter ni har varit med i den här diskussionen. Klara. Oh, jag stod och tänkte på ett citat som jag hörde en strategichefen på Ericsson som sa häromdagen. Att det är inte en hubb på 10 personer som kommer välta den här kiosken. Alltså han refererade till sitt eget företag. Utan det är ju vi får alla 10 000 ingenjörerna på FoU att bli kreativa. Det skulle jag vilja undersöka, för det är där mina kunder står idag. Så här, hur gör vi för att här, bli mer kreativa? Och hur kan digitaliseringen hjälpa oss att börja leka mer och testa mer? Ann-Sofie? En polett som trillat ner? Ja, jag får nog fortsätta med att det faktiskt är den här förmågan att arbeta med maskinen och också våra relationer till maskinerna. Jag var väldigt förtjust i tv-serien Äkta människor. Hur många har sett den på SVT? Mm. Jag tyckte den var jättebra. Och sen så Linda Johansson, hon är på KTH, fil. Doktor, skrev en bok som heter Äkta robotar som just tar upp hur vår relation är med roboten. Och den tycker jag var väldigt fascinerande, där de visar också att hur en, till exempel en överste, det är en liten robot som ser ut som en liten insekt som ska gå och röja minor. Och varje gång roboten hittar en mina så skjuts ett ben av och så fortsätter den. Det var ett till och den går över nästan hela minfältet och så har bara en enda litet ben kvar och släpar sig fram där. Och då säger översten, nej, vi måste stoppa det här försöket. Ja, men varför då, säger den här tekniker som har gjort det. Jo, för att det är så plågsamt att se
den här lilla, lilla maskinen släpa sig fram. Och då tänkte jag, liksom, vi ger mänskliga drag till våra maskiner. Okej, vi är inte, det kommer, vi har inte hubbottar ändå. Då, men vad är nästa steg? Jag tror att vi har en relation där. Att utforska det. Ja, den tycker jag. För det är nästa stegs robotar som också kommer att avgöra hur mycket jobb de gör. Hur kan du prototypa det exemplet? Vad kommer du göra själv? Jag får gå hem och tänka på det. Jag vet faktiskt inte, men den är spännande. Jag har börjat. Ja, men jag tycker det är intressant den diskussionen som har påbörjats här. När datorer tar över mer och mer av arbetsuppgifter i alla led, inklusive i ledet av organisationer. Vad bör vi fokusera på? Och var hittar vi de talangerna? Är det de vanliga ställena eller de nya ställen? Var ska vi leta? Jag tänker på ett uttryck som jag lärde mig på 70-talet faktiskt, när jag trodde jag skulle bli doktor i företagsekonomi. Då fick jag lära mig att high tech needs high touch. Och det är ännu mer så idag. Och jag blir mer och mer intresserad själv då utav de här existentiella frågorna kring det här. Och då faller det mig en anekdot in. Hur många av er har läst Sofies värld av Jorstein Gårder? Som är en enkel lärobok i filosofi kan man väl säga. Men finns på ett pedagogiskt sätt väldigt många fina små sekvenser där. Och bland annat så berättar han om två ryska astronauter som filosoferar om det här, om Gud finns. Och den ena han var egentligen hjärnkirurg. Och den andra var ju bara, om jag säger, astronaut. Och astronauten sa, ja, jag har varit ute i rymden och jag har sett solen och stjärnorna. Men jag har då aldrig sett Gud och aldrig några änglar. Och då säger hjärnkirurgen, ja, jag har opererat Rysslands främsta hjärnor. Jag har aldrig sett en tanke. Och med det vill jag säga att det här att vara människa, det existentiella, och att vara en god människa, det tror jag blir ännu mer viktigt än någonsin förut. Att vara mogen, att vara mänsklig och vara eftertänksam. Det tror jag. Och föra in det i din organisation. Ja, det är kultur. Det är kultur. Ett näst sista ord. Jag ska be Ann-Therese Enarsson, för vd för Futuren, också komma fram. Ja, jag tror inte att utmaningen är att vi har ett felaktigt förhållningssätt till apparaterna. Jag tror att utmaningen är att vi kan för lite. Nu är det flera här som kan väldigt mycket, bland publiken också såklart, va? Men vi behöver utbilda politikerna och vi behöver utbilda företagsledningarna i de flesta organisationer som har legacy, som inte är födda i den här världen direkt. Och det tror jag är en av de största utmaningarna för att man ska fatta rätt beslut. Och eftersom jag nämner politiker, så ta det här exemplet i Estland där man för 20 år sedan inför att alla barn ska lära sig att programmera. Och det har ju fått dramatiska effekter. Hur många andra länder har kopierat det? Inget annat land. Det är politisk framsynthet. Så Ulf, om du fick några minuter med våra främsta företagsledare, alltså hur sätter du det här i handling? För några av oss sitter ju med våra egna företagsledningar eller organisationsledningar och banker. Men Sverige är inte så himla dåligt, för vi införde skattereduktion på dator i hemmet. Ja, och det är ju det har också spelat roll. Ja, absolut. Det är två komponenter. Det ena är ju att man just säkrar upp att man har en tydlig bild av vilken framtida eftersträvad position man ska ha för hela verksamheten, och det spelar ingen roll om det är offentlig sektor eller om det är privata företag. Man måste bli tydlig med det, och då måste man vara långsiktig. Och långsiktigt är inte 5 år, utan det är bra mycket längre bort än så. Och det behöver vi även för nationen. Det är det ena. Och det andra, det är ju att man då verkligen ser till när vi pratar bemanning, för jag tror inte på de här testerna när det gäller att sätta till företagsledningar och vd och ledning och även styrelser. Då räcker inte den typen av tester, för de har inget prognostiskt värde, utan man måste säkra upp att man har ledningar som klarar av att göra verksamheten full rättvisa.
och ta vara på den fulla potential som finns i verksamheten. Så det är säkra så. Upp det. Ja. Mm. Atte, jag lämnar till dig att avsluta och tacka. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kom, och ett särskilt tack till panelen skulle jag vilja ge. Vi ska alldeles strax ut i snöslasket igen. Men innan dess så ett stort tack, och dagen till ära som tackgåva för att påminna oss på skrivborden dagligdags om de utmaningarna i arbetslivet som vi står nu inför, så kommer ni få en robot. Ja, fast vet du, den är mjuk och god, den är kramgod, den är äkta robot. Den är plast, Niklas. Ja, precis. Så för att påminna oss om den kraftiga strukturomvandlingen som nu vi befinner oss i, robotiseringen. Det finns ju forskning som visar att uppåt 50% av jobben kommer alltså försvinna inom 10-20 års tid. Vi behöver kompetensutveckling, vi behöver alla de här insikterna som ni nu har delat med oss och som vi på Futurion tar med oss och som vi alldeles strax kommer dela i en idéskrift om vad vi tror och tänker, bland annat med inspel av era insikter, vad vi kommer stå inför framöver. Och för det är ju nämligen en av Futurions uppgifter att identifiera och kartlägga och kunskapa kring, men också att våga vara visionära kring vilket framtida arbetsliv vi vill ha för fortsatta schyssta villkor. Så tack snälla ni, och olika färger, är det någon som vill ha en annan färg får ni byta mellan varandra. Får jag också be, vi är ju suckers för feedback. Hand upp om ni tyckte det här var ett relevant samtal. Ja, kanske 75%. Det tycker jag är kul. Tack och applåd till våra panelister. Och tack till er som...